skit på över 3 minuter. Snälla, jag kan inte säga något roligt. Jaha, vadå? Det var inte roligt. Nu, den här då. Som grodan sa när han hade brutit foten. Ja, jag är hopplös. Ja, det var roligt. Ja. Han kunde inte stötta. Nej, precis. Släpper du in mig nu då? Nej. Ja. Men varför inte det? Riktiga komiker är aldrig roliga privat. Jag är Robert Gustafsson. Lyssna nu, det är Greger. Tycker Håkvi, en rejäl pollare, rakt med Mumindalen, säger han. Eller Tony Rickardsson. Nej, jag är inte tack. Eller Sudden, när du säger själv hur jävla glad han är, va? Eller Lars Brundin, han är blond, han är tjock, han är konstig. Eller Bertil, ja, här står jag nu i det gröna gräset och gräset kittlar mellan tårna. Eller, ja, Herman, sluta! Vi måste börja försvinna här. Ta bort det här. Alltid bara ska vara ut här. Alltid bara här, så. Stolen. Hej hörni, välkomna! Har vi några långväga gäster ikväll? Har vi någon som härstammar ifrån ur Norrland? Norrlänningar? Vi ska säga. Har vi smålänningar här då? Han ståplas där längst bak, självklart. Att de dricker vatten där, inte kläderna på sig. Ja. Värmlänningar då? Oj, ja, får spela extra långsamt. Det är mycket sämre i Värmland, det händer inte så mycket. De sitter mest och metar där på vägen.